ding! Sista runden. Nu ska duellen avgöras. Två utmanare, ett statsministerbälte. Fight! Det är statsminister och partiledare för Socialdemokraterna, Magdalena Andersson. Och det är partiledaren för Moderaterna, Ulf Kristersson. Ja, så man hade ju hoppats att det skulle vara lite mer som en sån amerikansk presidentduell. Och så sända SVT för någon nersläckt saluhall i Uppsala, jag vet inte. Men på TV4 dagen därpå, där var det betydligt glassigare. Du kan titta på mig, Ebba, du kan ignorera mig. Du kan ignorera mig. Ebba, du kan mycket längre tid. Nu räcker det. Och Magdalena Andersson, du kan välja att vägra möta min blick i den här debatten. Men du behöver möta svenska folkets blick. Lågaffektivt bemötande mot personer som gapar brukar vara en ganska framgångsrik strategi. Bam! Bam! Det stämmer. Det stämmer. Lågaffektiv attityd, men lågeffektiv politik. Där har vi det. Det där var lite pampigare. Det var lite pampigare. Det var jumbotron. Sittplatser till publiken. Smink och gå bort kläder. Men det är klart, det är kommersiell tv. De har ju miljoner från OLV och Maria Casino att spela med. Här på SVT får vi trolla med knäna och göra det lilla vi kan med miljarderna som vi får från skattebetalarna. Men, tillbaks till elevrådsdebatten i den här saluhallen. Det hettade verkligen till, men först när flugviktaren Kristersson gick ut hårt i energifrågan. Det är svensk energipolitik, det är den här regeringen som systematiskt har lagt ner stabil energiproduktion i södra Sverige. Stoppade två nya reaktorer när de tillträdde. Vi har fått 6 färre istället för 6 fler. Bra där, Ulf. Rakt upp i mjälten på kärringen. Men okej, Magda. Big Boss. Tål du verkligen att han trash-talkade in energipolitik på det här sättet? Det är ju Putin som bedriver ett energikrig mot Europa. Och syftet är att splittra oss mellan länder och inom länder. Mm, smarta Magda. Ingenting har med hennes energipolitik att göra. Det är bara Putins fel att man nu måste gå upp mitt i natten om man vill ha råd att rosta mackor. Jaha, är det därför jag äter på natten? Nej. Förlåt mig, men vad var det här för utfrågning? Det är alltså inte programledarna som ställer frågorna. Nej, utan vanlisar i publiken. Och så står de stackars politikerna där och bryr sig. Otroligt viktig fråga. Saida, jag är jätteglad att du är här och att jag får möjlighet att träffa dig. Jättetack för att jag får den frågan. Mm, och jag är ännu mer tacksam än Magda och tyckte att din fråga var ännu viktigare och att du är så modig och stark och jag bara står här och gråter och tar in din långa jävla fråga. Men sen hände det en sjuk grej. För mitt i en svinlång sån här vanlisfråga så slutade de lyssna och klädde av sig. Den nuvarande ekonomiska försänkringarna oroar mig jättemycket. Och vi har inte fuskat med det där hände. Och sen fick Ulf avsluta hela debatten oemotsagd. Jag kommer bilda en borgerlig regering med borgerliga partier som kommer samarbeta respektfullt och bra med Sverigedemokraterna i riksdagen. Därför att vi i ett stort antal frågor, framförallt de viktigaste frågorna, vill gå i samma riktning. Det är lite mer man kan säga om gänget på andra sidan som tycker olika i alla de stora frågorna. Det där fick alltså Magdalena Andersson inte svara på och det har SVT fått pudla för. Och hade hon fått svara så hade hon kanske benämnt elefanten i rummet, eller rättare sagt elefanten utanför rummet. Ni vet, han som har ett parti som i alla mätningar är större än Ulfs. Och det är klart att om vi inte ska sitta med i en regering, vilket jag tycker att vi ska göra, men om vi inte ska göra det, då kommer det ju såklart att kosta sakpolitiskt för dem som vill bilda regering. Mm, det där låter ju inte som ett stödparti. Det där låter som en baksätesförare som börjar bli lite sugen på ratt. Som en 5-åring i Halmstad. Sen har Magda också ungar i baksätet. Och Nushi och Annie börjar också bli lite småsugna på ratt. Det är ett absolut krav. Det är ett absolut krav. Det är ett absolut krav. Tar inte du Vänsterpartiets krav här på allvar? Eller? Nej. Alltså, de i baksätet bestämmer en hel del. Och ändå är det bara statsministerkandidaterna som är bjudna till den där äckliga gamla saluhallen.